dags igen. Vi kör en uppdatering och roliga och glada överraskningar lär ju dyka upp. Konstiga hål i bakluckan, jag förstår inte. Men vi lär ju se vad som händer. Så, då tar vi en kvällsrunda och ser vad som händer. Så där, gott folk. Då var det dags igen. Nu är det dags för rivning av vinylnivån. Så, ja, det vart en glad överraskning, kan vi säga. Började med att riva bort all vinyl som satt på bakrutan. Det ser ju bra ut. Inga konstigheter sådär. Började plocka bort vinylen där nere, så prydligt. Och sen upptäckte vi det att det där är ingen bra. Och det där är inte heller så där jävla bra. Och bakluckan tror jag är dags att uppdatera. Så att ja, de delar som skulle sitta i det där fina hålet. Ja, det ser ut så där då. Inte allt för vackert. Men. Beställa en ny baklucka, lacka upp den och göra den lite vacker och snygg. Sen kunde man inte låta bli, så vi fortsatte. Vi har ju dock har ju en viss huv här då. Den har fått en hel del kärlek också att lösa. Så att jag har en del jobb kvar. Det får ju gå som det går, men klart blir det. Så där har det gått, folket.